att köpa och sälja beten på internet har blivit väldigt populärt och för något år sedan gjorde jag och August en Blocket-challenge. Målet var enkelt, handla begagnade beten, sälja dem vidare och sen försöka gå plus på affären. Det slutade med att vi köpte bete för 850 kronor och sen sålde de vidare för 4 693 kronor. Och nu är det dags igen, men vi flyttar spelplanen från Blocket till Tradera. Så det vi ska göra är att vi ska buda hem beten på Tradera och målet är ju såklart att slå det Tobbe och August fick i förtjänst på Blocket Challenge. Men det är ju inte den enda tävlingen i den här videon utan det blir såklart längsta toppfisken vinner. Tradera-mästare, det vill väl alla bli. Vi har ingen aning om vad vi kommer hitta, hur hårt vi måste buda eller om vem som kommer få fisk på grejerna. Men en sak vet vi och det är att det här kommer bli roligt. Men innan vi ska börja buda så pengarna bara flödar så ska vi svara på era kommentarer. Och Swanheart, han skriver att min pappa fångade en gädda på punktkilo. Och det var lite svårtolkat, svårt att säga riktigt hur stor det var. Men om det var ett nytt PB eller någonting så grattis till Swanhearts pappa. När jag och August gjorde Blocket Challenge så var det en som hette Tommy, en av våra aktioner som vi la ut. Och han sa att han skulle ge de där betarna till hans son Vide och att vi skulle hälsa till honom. Så hej på dig Vide, hoppas du fångar en riktigt gris på de där betarna. Räka 123 undrar, vart kan man köpa era julkalender? Och den går att delvis köpa på vår hemsida, kanalgratis.se, som vi kan länka i beskrivningen, och utvalda sportfiskebutiker runt om i Sverige. Men vad jag vet, inte på Tradera ännu. Vi får se. Då går vi in på Tradera här och ska buda. Och jag ska vara ärlig med och säga att jag har faktiskt aldrig köpt något på Tradera. Men i den här utmaningen så är det ju viktigt att man köper bra grejer så att vi kan få tillbaka pengarna. Man måste ha värdefulla beten. Vi börjar här med 3 stycken träbeten från Sweetbaits. Ledande bud 3 kronor. Det känns som ett riktigt kap här. De är 100 gram och kroppen är 13 cm. Det kommer vara perfekta gäddbetet. Ska vi se om man lägger ett bud på 50 kronor då. Nej, jag är överbjuden av Mimmi 06. Ja, men 80 kronor. Wobblers står det. Och så ser jag ett rödvitt bete. Och det är ju en sån här swimwiss. Och de kan nog vara lite värdefulla tror jag. Ledande bud på 85 kronor just nu. Kanske man ska lägga ett bud där på 90 kanske. Och här har vi lite ytbetesgrodor för bara 25 kronor. Det känns som ett riktigt kap. Och här kan man antingen lägga ett bud på 25 kronor eller köpa nu för 26. Och det känns att den kronan, den är det värt att ta risken. Så jag tar och köper nu. Dole, banan. Nu har jag hittat en bananjörk här som var riktigt häftig. Det är handgjort träbete. Men 250 kronor är halva budgeten på ett bete. Det funkar inte. Träbete gädda från Wurm Jerkbait 299 kronor. Det är bra pris för träbete men ganska mycket för min budget. Tomic 10 cm. 99 kronor utropspris. Det är ju ingen billig plugg men kan vara värt för att plugga igen gäddans strut. Har ett annat träbete för 184 kronor och du kan köpa det nu för 195 men lägger ett bud så kostar det 184 kronor och har man en budget så har man en budget så jag får chansa. Jag budar 184 kronor och ser om man kan spara 10 kronor på att jag budar istället för att köpa nu. Men här hittar jag ett handgjort jerkbait istället. Ett prickig grej. Mini humpback träbete. Virus UV-effekt. Nej men nu är ändå budar på ganska många och man vet ju inte vad man vinner. Så vi bara vänta och se och sen hålla tummarna att jag kommer vinna de här aktionerna. Efter att ha handlat på Tradera märkte vi stor skillnad jämfört med Blocket. I och med att man budar på Tradera mot andra är det mycket svårare att göra riktiga kap. På Blocket är det först till kvarn som gäller och det är då man kan göra de riktiga fynden. Däremot så hittar vi ändå ganska många häftiga beten på Tradera och roligast av allt är ju att unboxa det. Frågan är bara om vi blivit lurade. Här har vi mina paket som jag beställer från Tradera. 3 stycken har jag hämtat.
Jag skulle egentligen haft 4, men han som skickade det bästa och dyraste betet som jag beställde, han skickade lite sent. Så med lite tur kan jag få det idag och sen så kan jag ha det till fisket imorgon. Men kollar jag på Edvins paket så är det mycket mer än vad jag har. Jag har ju så mycket paket så det är svårt att hålla alla på en gång. Vi lägger dem där. Jag vet inte vad Tobbe har styrt med. Alltså, en bra budget på Tradera. Ska man med 3 små paket? Har du köpt guldklimpar eller vad är det frågan om? Jag har ju bara köpt kol. Men jag tänker Edvin, vi kan öppna varandra paket och du får börja. Okej, ja, det blir julafton tidigt i år. Ska vi se vad tomten har kommit med. Jag kanske har gjort bort mig och köpt så här. Ja, jag har ingen aning. Vi får se. Just det, den här köpte jag. Plugg kallas det här betet. Och det är väl egentligen gjort för typ trolling efter typ öring och lax och sånt. Det är bara som en plugg heter den och det ser ju verkligen ut som en plugg också. Det blir spännande att se hur den här går på spinnfiske. Ingen aning, men det blir kul att prova. Jag har faktiskt fått en hel del fina gäddor på pluggen. Men det är ni kanske inte vet att den här pluggen går så här typ 30 cm under ytan. Så någonting. Så ja, är de lite djupare kommer man få problem. Däremot så den här betet, jag tror jag anar vad det är. Och det kan nog vara kanske lite värre än den där pluggen. Oh, va? Vad är det? Free gift. Jag fick en fri gåva här. Det får vi öppna strax. Men först, betet. Har ju inte sparat in på förpackningen här. Men titta vad jag har fått. En groda med thank you. Och det här har jag såklart handlat av en tjej. Och så har jag inte fått så mycket hjärtan kan jag säga. Det som är så bra med den här, det är att det har varit väldigt varmt i höst. Och då kan det faktiskt vara ganska mycket näckrosor som är kvar. Och de kan stå precis vid land och kan kasta den precis vid kanten utan att fastna. Så ska vi se vad det är i den här gratisgåvan här av hon som jag köpte det av. Jag ser vad det kan vara faktiskt. Det är ett beteslås och en nyckelring. En groda för 29 kronor. Då undrar jag ännu mer vilka guldklimpar han har i andra paketen. Det är ju inte klokt där. En het sån här typ mini-bulldog-kopia-jigg här. Det ser ju faktiskt het ut alltså. En liten tail så här och lite väldigt mycket krokar på ett ställe. Jag är inte jättegenomtänkt. Kolla, de hängde upp sig direkt. Jag inte ens kasta ut. Redan näst sista paketet för mig. Men här i så var det massa saker. Jag köpte 3 stycken beten och samma person. Och då blir det samfrakt och då sparar man massa pengar. Så första är 2 heta beten från någonting som inte riktigt vet vilket märke det är ifrån. Men de är ganska snygga så här. Och jag satsade på många olika sorters av beten. Så här har vi en jörk. Så var ett ytbete just nu, en jigg och en liten jörk här som man kan fiska in ibland näckrosorna. Det gäller att få upp dem snabbt så man kan börja fiska också. Och ja, det var toalettpapper. Det var det jag budade på. Nej, köpte ett handgjort jerkbait som heter Virus, heter den här färgen. Det ser ut som ett coronavirus. Det håller jag med om. Men det är också en liten abborrebete. Minuspoäng här. Jag kommer ge dåligt omdöme till säljaren här för att han har packat in det för bra. Men nu fick jag upp det. Och här har jag köpt ett beteskit med massa olika jiggar och beten och därför jag bara har 2 stycken eller 3 stycken paket. Titta, det är 4 stycken Pig Shad Junior och ett konstigt bete som jag inte vet vad det är för någonting. Men en jigg i alla fall. Och sen här har vi ännu mer konstiga jiggar. Det var främst för Pig Shad Junior som jag köpte det här paketet för de tycker jag är jätteheta. Men nej, vad är det? Ja, det här var ju också, jag tror den ska vara lite mindre. Det här är lite stor skulle jag säga. Men vem vet? Sista paketet och nu är det inga abborrbeten för det här är gris alltså. Ja! Stora jiggar! Så här 24-25 centimeter. Här fick jag något att leka med i alla fall. Liten tröst. En stor tröst. Ja, det var stor tröst. Men kolla på dina och så mina här. Vilken skillnad. Jag fick lite så här, det ser ut som lite krimskrams. Du fick ännu mycket heta beten. Hur har du gjort? Ett bra tips om man ska handla bete på Tradera, det är att köpa sådana beteskit istället för en och en. För får man mycket mer för pengarna. Men nu ska vi åka ut då och fiska en liten sjö som ligger i Småland. Det är på hösten, kallt i vattnet. Och jag tror att gäddorna kan vara ganska utspridda. Så vi får se lite vad de är för tillfället. Men det är väl bara att sätta igång och lägga i båten.
Vi på Kanal Gratis har ju egna stinger och det här är en sån där enkelstinger från Envor. Så jag tog den här betet, en liten jigg som jag riggar upp i den där stingen då. Och om ni ser här, nej faktiskt på andra sidan, så står det Bisswunder. Och jag har ju fiskat ganska mycket i Tyskland och jag kan lite tyska. Och det betyder huggundret. Så det kommer bara hugga som tusan på det här. Jag tänker att jag börjar med att se om jag kan plugga igen truten på gäddorna. Satte på den här plaggen då som är gjord i Kanada. Jag vet inte ens om det här går spinnfiske. Nej, det flyter ju som en plugg med! Snacka om superfloating. Alltså gör jag spinnstopp så flyger den nästan upp och hoppar så här eller någonting. Jag vet inte. Men om jag fiskar stadigt, ändå tyvärr kanske lite för snabbt, då går den ändå helt oregelbundet så här under vattnet. Men kanske inte bästa höstbetet, mer på sommaren kanske. Men jag kommer ge det ett försök ändå. Jag måste testa och se. Jag har aldrig provat innan. Det du inte vet är att folk brukar fiska den här pluggen i maj när det är mycket varmt vatten och efterlek. Det är inte jättebra sån här senhöstfiske. Däremot det här, huggmiraklet, det tror jag mycket mer på. Alltså det ser typ ut som en vanlig jigg som alltid fungerar. Så det är ju inte jättemycket att inte tro på. Kommer få fisk på det 100%. Nu är vi igång! Nu ska jag plugga igen käften på en fisk. Nu vill du bara fiska av. Kör ganska grunt fiske till att börja med. Glider av en fin sån här näckros och växtkant. Här kommer det stå fisk. Det är bara frågan om de vill hugga på de här betorna. 28 gram spö och plugg liksom. Vad gör jag? Jag kan inte göra liksom riktiga spinnstopp utan jag får variera hastigheten istället men aldrig stanna. Man kan ju också byta bete. Det går ju, Edvin. Du hade ju köpt mer än ett bete. Ja, men Tobbe, den här kostade 99 spänn. Det är en stor del av min budget för jag tyckte den var så häftig. Ja, du har väl ute för dina pengar. Ja, jag är från Småland. Ingen ska gå till spillo. Jag kan inte köpa ett dyrt dra och sen inte köra med det. Jag har ju med mig flera spön och då tänker jag att här, ser ni bakom mig, så är det mycket näckeros och där kan jag inte kasta in med min jigg. Men jag kan ju köra med grodan, så vi bara kasta ut den och liksom variera. Är det mycket skit, ja, då är det bara att kasta grodan. Hugger inte på 1-2 kast där, då går jag tillbaka till mitt lilla jigg eller någonting igen. Fisk på plugg, Tobbe! Jag pluggar igen truten! Jag visste att jag skulle plugga igen truten på en gädda. Och den här kommer du aldrig att slå heller, för den är så grisig. Eller så kanske du gör det, för jag kan bärslanda den med ett spö här som inte är allt för tungt. Ja, den var inte stor där. Nej, det var det inte. Men det är en början. Kul att se att det gick. Jag trodde inte så mycket på det. Men det funkar ju. Härligt. Det här är en 40-fisk kanske. 38. Perfekt krokad med. Så här konstig rigga med lekande och grejer. Här kommer jag med bibandet. Så låter det. Håller du? Där håller vi. Där har vi han. Ja, den var inte lång då. Hur lång är hon? 47. Ja, men längre än vad jag trodde. Jag trodde knappt det skulle vara 40. Men 47 är alltid en start. Så i med den och fortsätt. Nu ska jag plugga sönder här. Kommer solen med och blir vackert väder här. Allt är på topp nu, Tobbe. Ja, du får ju bara få fiskar och vänta. Jag vill inte ens kladda ner med en sån liten fisk. Vad i hela? Det var ju grisplog. Ja, det var ju... det kommer! Den efter. Hugg inte. Nej. Hugg. Fastna. Yes. Fastna. Den där var stor. Ja. Det där var ju 90 fiskar. Ja. Nej. Den är inte hugg ordentligt. Men fattar du hur grunt det är här när den blev som plog? Ja. Bisswunder gör underverk, men inte tillräckligt mycket för att... Alltså det var ju 90 plus utan problem skulle jag säga. Men den hugger inte ordentligt, bara peta till lite. Och det är viktigt då man inte gör mothugg med ögonen så man missar den. Och det gjorde jag inte. Så det var bara otur. Men den är ju i området så en kan ju faktiskt hugga. Ja, det kan den. Det kan den bara fortsätta kasta. Men då vet vi att det ändå är lite stora fiskar i görningen här. Jag den! Jag fick en Edvin. Men du... Vilken gris! Ja, men den är nog större än din. Eller? Jag vet inte. Är det nog... Jo, lite större. Kunde inte den här 90-plussen som tog innan tagit lika bra som den här? Jag har fått upp den, då har jag ledat. Fast jag tror faktiskt att han kan ta ledningen, för den är lite större än Edvins fisk här. Det är ingen som vi kommer vinna på, men... Ja, nu känner jag mig hotad, Tobbe. Nu stressar du mig här. Ska du ha en abborre, ska du ha.
Bis Wunder gör sitt jobb här. Eine kleine Fisch. Ja, eine kleine Hecht. Jag behöver inte dra ut jättelångt kan jag säga. Fast det är ändå en bit av mig. Alltså, du slår ju mig med typ hästlängd där. Ja. Är du med? Jag med. Hur lång var min nu? 1,47 va? 47. Åh. Jag har ändå en 52 på den. Det hugger på Tradera, det hugger så det är ändå okej. Ska vi sälja gäddorna på Tradera sen istället? Ja, det blir inte mycket kronor för den här lilla skiten. Nu kan jag säga att gäddorna behöver ha munskydd för att det är coronavirus på gång alltså, för att de inte ska kunna få in den här lilla rackaren i käften. Jag måste hitta på något för Tobbe fiskar ju ut mig nu. Det är bara pluggen jag har dragit den på, men ska vi se hur den här går i vattnet då. Ja, det går typ som en wobbler swimbait, väldigt så här ettrig alltså. Det här tror jag kan trigga istället. Här är den tyska lilla jiggen som jag fått alla gäddor på. Men jag tänkte byta till den här. En svensk Pig Shad Junior. Och den är som ni ser lite större och lite bredare profil bakom. Och jag tycker jag fått så mycket småfisk. Hade ju på en stor där som bara följde efter. Men kört ett lite större bete nu så kanske jag kan öka snittet på gäddorna. Och jag kör också med ett grönt bete. Ska vi se vem av mig och Edvin som kommer ha ett sjukt fiske. Edvin säger ju mest sjukt bete så förmodligen kommer vara honom. Får inte hoppas att alla gäddor har vaccinerat sig mot virus här, utan jag hoppas det är typ antivaxgäddor eller någonting så att de smäller ändå och liksom vill ha virus. Det är inte ens rimligt, men vi får se. Och Pig Shad Junior, det tror jag de flesta vet. Den går väldigt fint i vattnet, vaggar fram så här. Och det roliga är att vi har börjat faktiskt och sälja Pig Shad Junior i Fotofish. Så man kan designa sin egna Pig Shad Junior där, exakt den färgen som man vill ha. Det är bara att gå in där på kanalgratis.se/fotofish och börja designa. Kolla den här är ändå lite het ska jag säga, det är en uppgradering. Ja, den är ändå het av virus. Nu gäller det att jag inte tappar, för jag ser den sitter jättelöst och den håller på att sprattla. Ja, jag har den. Kolla! Klippte viruset. Ja, antivax. Ja, Hoffa 24 står det på. Så han heter nog Hoffa som har gjort den. Men det här var en riktig antivaxare. Han bara, du ska dö virus. Eller typ, virus finns inte, så åt den upp det eller något. Ja du Tobbe, jag går uppåt nu. Och det var liksom så här på riktigt 3-4 kast med det här betet som smalle. Redan utdraget och bra. Jajamän, och viruset har löst upp sig nu också. Jag håller där, du kan mäta. Den är 65 Edvin. 65 ändå. Viruset tar mig till vinsten på Tradera. Jag visste att det var ett bra Tradera-köp. Men jag tror att ingen är säker med sån här fisk, för större ska upp. Han sket sönder! Tack för det! Alltså han la en riktigt vidrig skit på hela mitt spö. Men han var ju sjuk, han hade diarré. Jag ser det, men nu måste jag ju exakt här man håller med. Och det är kallt. Nej, pallar inte det här. Ska inte blöta ner hela rullen eller? Det gör jag ju nu. Ja, får jag dyngsurt spö istället. Kan man ju så här få på en A-stor, ska man slinta för det är så halt på grejerna typ. Det var kul när han högg i naten där. Jag bara jörkade så här. Alltså det är grejen är att jag känner mig ändå inte het med det här jävla draget. Han fan kan inte göra det. Jag vet inte, det går så fult. Den här tror jag inte på, men fiskarna tror ju på den. Vem ska jag tro på när? Tro på när jag blankar så här. Fast du blankar ju inte. Det är det som är problemet. För mig. Det är ett jobbigt problem. När man tycker man fiskar så sjukt ohett men får fisk alltså. Tobbe! Stor jävel! Tobbe! På UV! Eller på Tobbe! Gör något! Det är skitstor! Eller på UV, vad säger jag på virus ju? Jag bara kastar in i sumpen. Ja, den här är riktigt fin. Den tog inne i... Nej! Jag höll på att gå in i elmotorn. Den är jättefin. Men nej. Yes! Yeah. Jag trodde det skulle vara betydligt större, men jag har ju som sagt ett lätt typ spö som egentligen kanske utvecklas för abborre här.
Pigghulastick, det är liksom inte det grövsta. Men det här är en stor ledning där. Den här har inte vaccinerat sig kan jag säga. Kolla här. Kolla! De har klippt den där. Den är ganska stabb alltså. Det måste jag ändå säga. Den är ju rejäl. Ja, nu har jag något att leka med. Nu har du något att leka med. Små abborre-jerkbaits kan vara underskattade. Jag visste ju det när jag beställde den. Jag trodde absolut inte att det var gäddstorlek, typ 20 cm. Det trodde jag ju faktiskt. Men det gick ju bra ändå. Här då, Edvin. Oj, oj, oj. Dra ut. Dra. Mer. Ja, det var slut. Lite overkill kanske. Ja, mer än så behöver vi här faktiskt. Får du dra ut. Håller du, Edvin? Jag håller. Den är 84. Ja, men 84? Gäddorna här är inte rädda att bli sjuka. På grund av fisken de äter. Det är en sak som är säker. Men det är bra ledningsfisk här. Börjar likna lite sjukt fiske. Ja, Tradera kommer och trada till sig bra fiskar. Nu vet jag var de går. Bara fortsätta kötta på längs gräset. Tobbe börjar skaka lite där borta. Han ser rädd ut nu. Ja. Rädd, jag vet inte. Det känns som att Edvin överdriver lite nu. En 84, det är en bra fisk. Men det känns som att det finns större här. Och vi har mycket tid kvar så det är bara att fortsätta nöta på. 1 december öppnar vi den första luckan av Kanal Gratis fiskekalender. Med 24 grymma produkter för gädda, gös och abborre är det inte konstigt att den här kalendern har blivit sjukt populär. Dessutom gömmer det sig en guldbiljett i en av kalendrarna som ger dig och en vän en maxad fiskeupplevelse tillsammans med mig och Tobias. Kom ihåg att vår julkalender visas på Pluskanalen, kanalgratis.se+. Vi öppnar luckorna tillsammans med er varje morgon, 1 till 24 december. God jul! Vi nötte hela vägen tills det blev kväll. Och det verkade som att Edvin hade gjort alla gäddor i sjön sjuka på grund av viruset, så de tappat aptiten. Men nästa dag så fick jag ett glädjande besked. Här har vi det efterlängtade paketet som jag faktiskt fick igår och kunde hämta ut. Och jag hoppas, för jag ligger under nu, att det här är det vinnande konceptet mot Edvin. Är du lite spänd nu där, Edvin? Alltså du har ju hypat det här paketet ganska väl nu skulle jag säga. Det lär ju vara guldstoft eller någonting. Ja, det är handgjort är det. Oh, titta! En liten tail här. Du, det där har lite värde i sig. Det tror jag. Handgjort här. Titta. Titta vilket fint. Det såg ganska häftigt med ögonen där. Det är din näbb med här ju. Ja, det här tror jag. Jag tror det heter Wormbaits eller någonting har gjort det. Så liksom sjukt att jag kunde köpa det här handgjorda betet för 185 kronor eller någonting som jag köpte det för. Det är kap säger jag, för sådana här handgjorda beten, de tar tid att göra. Det blir gris på den här idag va? Krokarna är på, då är det bara upp till vis om den har rätt gång och rätt häng för att kunna fiska här. Oj, perfekt häng, lite sjunkande och det är precis så man vill ha det. Och det är kallt i vattnet, så jag tror den där tailen, den kommer göra sitt när man bara kan liksom peta hem den nu. Det här, alltså den där var över förväntan, även om jag hade höga förväntningar från början. Ny dag och nya beten för mig också. Och nu börjar det sina i mina betesval känner jag. Jag har provat det mesta typ. Men den här har jag inte provat. Jag har nästan glömt bort den. Den här mini Bulldogs alien-jiggen. Så att, ja, jag vet inte egentligen om jag tror på den så mycket. Men hoppas att den är het i alla fall. Han har ju lite att jobba på idag Tobbe. Alltså den där fisken var ganska fin som jag ligger i ledning med. Men däremot så vet jag att det finns mycket större. Så att jag är inte säker, det skulle jag inte säga. Nu är jag taggad här. Bästa betet, bästa tiden, bästa fiskaren. Även jag ligger under. Nu ligger grisgäddorna illa till. Såg du? Nej. På riktigt, det var fan en bra fisk efter. På första kastet. Det var så här skoj och satte på skitvirusdraget igen liksom. Vi har stått och nött och kastat på här en bra stund utan, ja, i princip ingenting.
Och så tänker jag så här, nej jag får väl sätta på den här virus igen då. Den ser ju knappt het ut när den går så himla så här, så ettrigt. Det känns liksom inte höstgädda. Men första kastet så är jag efter en stor fisk. Och det kan inte vara en slump längre. Jag trodde att det var bara tur att jag fick den på det här. Det var bara tur, men nu är det inte tur längre. Jag tror jag har hittat ett bra bete. Jag har gjort ett fynd på Tradera. Inte ett enda pet på det där dyra handgjorda betet. Och Edvin fick direkt några byte till det lilla viruset. Så jag byter också till lite mindre bete. Det här fungerar ju bra igår, så ja, de kan väl ha mindre bete nu av någon anledning. För nu behöver jag verkligen ha en fisk, känner jag. Ja, det är lite bättre. Seriöst? Ja! Är det bättre? Ja! Den är ju mer metallon! Jag vill hjälpa hova. Ja, jag ska göra det. Edvin, hov! Ja, jag försöker. Ja, där har du. Alltså, den är inte tjock. Men den är ju rätt så lång, är det faktiskt. Den är ju smal. Smal jäkel. Den är ganska lång här. Ja, det ligger farligt till Edvin kanske. Vi får se. Den är väldigt häftig, den här gäddan. Ser speciell ut, har typ inga fläckar av någon anledning. Det kanske är en maskkusin typ eller någonting. Ja, den är ju lätt att kroka av också. Det är bara med att ta fingret sådär. Ser ni? Väldigt gul och inga fläckar. Den här känns som att även den inte är, alltså den är inte superlång, men den är ganska lång, men den ser gammal ut. Ja, den ser jättegammal ut. Det är så 12-13 år. Precis tagit moppekort typ. Så gammal ser det ut som var. Den har typ inga tänder heller. Är den testa ta på de tänderna där med ditt finger? De är säkert inte ens vassa, eller? Nej, ja, men jag tänker på dem längst fram. Där typ. Nej, det är inte så mycket. Nej. Ja, den här tror jag är gammal. Alltså, eller så har den inte gått till tandläkaren på ett tag. Men vi ska se hur lång den är då. Det är bara att dra. Ja, det är du som ska dra dock. Upp med lite. Ja. Nu ser vi. 83. 83, nej. Edens var 84. 1 centimeter ifrån. Hans var ju lite finare än den här om man säger så. Men jag kommer närmare och närmare. Ja, det är bara att ta på dem här. Som ni vet så designar jag och utvecklar en hel del beten som typ Flatnose Mini. Och nu under senaste året så har jag faktiskt jobbat stenhårt här i bakgrunden med att utveckla ett nytt hårdbete som ser ut så här. Och det här, det är en blandning mellan ett jerkbait och ett twitchbait som kommer att heta twerkbait. Och så här kommer den se ut när den är färdig. Men det är faktiskt så här. Vi har fått hem prover på slutprodukten här, fast de är omålade, helt blanka. Och det är ju inte jättehett att fiska med. Så nu tänker vi så här att det är upp till er att sätta färg på de här. Jag och Tobbe ska hårdtesta dem riktigt rejält i en kommande video. Så kommentera nere. Vad för färger ska vi måla de här nya twerkbaiten i när vi ska hårdprova dem på abborrfiske? Och vi kommer ju måla de här med en liten sån här airbrush. Så gärna inte de mest komplicerade färgerna utav alla. Då kommer vi nog inte välja eran färg. Men de vi väljer och den största fisken vi fångar på era färger kommer vinna ett presentkort i Photofish på 1000 kronor. Så ni kan gå in och designa ännu fler färger. För då har ni en redig talang. Och det som ni till exempel skulle kunna skriva, det är att den ska vara vit med svarta ränder som en zebra. Eller att den ska ha typ ett rött huvud och sen en orange kropp. För det är ganska enkelt för oss att sen ta och måla det. Nu! Stå! Shit! Jag såg spöböjet! Nej, du kommer slå mig! Edvin! Hov! Nej, det har fastnat! Hov! Vad ska jag... Hova Jag den! vill knappt, för det är ju inte fair, Tobbe. Att du... Men hova den då! Ja, men... Ja! Du, den är lång. Den är lång. Vilket hugg! Herregud, vilken chock. Jag bara såg ditt spö. Wow, som ett Ja, men det är ganska mjukt spö, men... Ja, men ändå. Det där känns verkligen bra. Det är inte mycket tid kvar nu. Det börjar mörkna och då smäller det på en typ i skymningen. Det var chock alltså. Farlig puls. Den är ganska grov också. Och längre än 84, det tror jag verkligen. Det måste den vara.
Det där blir man glad över. Det är varmare än så här i höstmörkret. Hej! Oho! Ja du, den är rätt så lång. Den är rätt så lång. Vad ska jag säga? Den här är helt klart över 80 och ja, vad var det? 84. Helt klart. Det gjorde du bra höll jag på att säga, men jag sa det inte. Ja, men tack. Det är verkligen sjukt gröna och sjukliga färger som de vill ha idag. Så det här har levererat bra. Men nu ska vi kroka loss den och väga. Mäta kanske. Ja, mäta, men jag är för exalterad. De där små gäddorna kan man mäta ganska snabbt, men de som lite större vill man ha en ordentlig vikt på. Får en lite sån här gäddmadrass och ligga och vila på. Då mäter vi den då. Åh nej! Ja, vi får mäta den på andra sidan så man kan klämma ihop fenan. Nej, det gör vi inte. Jag tror det räcker så. Okej, du får 90 för den. Ja, 92. Okej då. 92. Då. Ändå en 92-fisk i en sån här småländsk insjö är en fin toppfisk på en sån här dag. Inte jättelång dag så i med den här. Nu känner jag mig glad. Det är TT, det är bara han som gör så här. Jag har hållit ledningen hela den här utmaningen och så precis innan mörkret kommer slår han till med 92 centimeters fisk. Det är inte klokt alltså. Kommer jag hinna få en större? Det krävs ett mirakel nu. Det krävs. Snabba puckar om det ska hända något. Sitter jag ner också? Jag måste ju stå upp för att kunna nita nu på sista tiden. När jag fiskar så här på hösten med lite mindre beten så kör den här kombon just nu. En liten multirulle från Kappelan som heter VXM 100 tillsammans med en sånt här spö. Front Gamer som tål upp till 85 gram som är från BFT 92-serie. Och det är ett gött sånt här litet downside-spö när man åker runt så här och kastar jäms med kanten med lite mindre beten. Fisk! Fisk! Trodde inte mina ögon när jag såg att det högg till i spöet och kände det. Jag har inte fått en fisk på hela dagen, men jag har inte jättemycket att säga om den här. Den är ju 19 centimeter kanske. Inte 90 som jag behöver. Titta vad liten. Vill ha ett virus eller någonting och så högg jag. Nej, jag är körd. Det är jag. Vad säger du Edvin? Jag tycker nästan att vi avslutar där. Jag är nöjd med den här dagen. Ja, jag har gett upp hoppet faktiskt. Det mörknar ju nu och viruset har inte spritt sig så bra idag. Men du får Tradera-challenge så vi grattis! Woho! Eller någonting. Ja, kul. Vi kommer lägga ut alla de här betarna som vi kört med nu på försäljning och redovisa resultatet i en senare video. Och i den videon ska vi shoppa på Facebook Marketplace. Och jag kan säga att det blir riktigt intressant. Och vill ni komma till de här aktionerna och buda på alla de här betarna kan jag länka i beskrivningen. Glöm inte att gilla och prenumerera så ni inte missar resultatet när jag och Tobbe har blivit miljonärer på bara fiskebeten här. Ha det bra till nästa gång. Tja! Nu blir det bortklippta scener. Men jag ser också här att han har skickat med något extra. En sån här typ. En buff. Du får ju bara massa presenter. Ja, men det från Tradera. här köpte jag inte. Men ja, det är nice med en extra buff när det blir lite kallt så här på hösten. Kör du med en sån här modern multiplikatorrulle?